Sen har vi Quickcool och Quickcool satte jag en trea på den 7 januari. Då var vi här borta. Det låter positivt måste jag säga. Så ser 3 januari, då var vi här borta. Det är lite tveksamt till varför jag satt en trea där. Det måste vara att vi hade en lågpunkt här och sen hade vi en tendens till en ny högre lågpunkt här. Efter att den här toppen hade tagits ut då skulle det i så fall vara att jag tyckte mig se en eventuell tendens till en lågpunkt så här i efterhand. Men det är alltid väldigt mycket lättare att analysera tekniskt när man vet hur det blev. Men i alla fall, jag satt en trea och det står jag för. Avtagande nedgångstakt sa jag då och en del positiva insynsaffärer. Nu sänker jag den till en tvåa och... Orsaken till det är att vi ser att de här lågpunkterna som jag tyckte mig se en högre, nu har vi sett en test av den tidigare lågpunkten från slutet på november och dessutom en punktering av den. Och med anledning av det så sänker jag den här aktien till en tvåa. Och vi ser väl i och för sig fortfarande tendens till lite lugnare nedgångstakt, men jag tycker inte det är tillräckligt för att jag ska sätta en trea på den. Så jag tror på fortsatta nedgångar i Quickcool.